Ska vi öppna? Nej, man säger kom in. Men det är låst. Och? De kan inte bara komma in för att du säger kom in. Fast det är deras problem, inte vårt. Jag öppnar bara. Men nej! Kom in! Vad är din plan nu då? Vadå plan nu? Jag är klar. Ah, fan! Oj! Du stod för nära dörren. Va? Ja, enligt våra beräkningar så är det korrekta avståndet mellan dörröppnare och dörr cirka 70 cm. Och du stod närmare 15 cm från dörren. Så du stod alltså för nära. Är det ni som bestämmer här omkring? Ja, det ansvaret ligger nog på KS. Eller egentligen Mona. Men officiellt kårstyrelsen. Är det någon av er? Så gott som. Förträffligt. Ursäkta, tänkte be om ursäkt eller? Oj, förlåt. Nej, men du behöver inte be om ursäkt. Han stod för nära dörren. Det var hans eget fel. Mm. Va? Ja, vi kommer i alla fall från Trafikverket. Så ni sätter upp skyltar om problem istället för att lösa dem? Vadå löser de? Vi sätter ju upp skyltar. Vad menar du? Man kan inte bara förvarna om problem på vägen. Det är ert jobb att ta bort problemen så att det blir säkert. Men lilla gubben, det är Vägverket som fixar vägar. Inte Vägverket, bara Trafikverkets gamla namn. I alla fall så kommer vi med stora nyheter. Ja, verkligen. Det är så. Ska ni fika? Ja, det var väl planen. Så ni har kaffe? Nej, det brukar bara vara ledare som vill ha kaffe till fikat. Men ni har en kaffemaskin? Självklart. Jag kunde vilja att Olle och kolla lite kaffe åt dig. Ursäkta, va? Ja, alltså, du tvingade henne att slå dig an huvudet. Det är det minsta du kan göra. Men okej, vad var det ni ville? Ja, ni kanske sett att vi ska dra om E4. Varför det? Nya EU-direktiv. Precis som Karin sa. Och det innebär att det kommer behöva ske lite omflyttning. Ja. Eller snarare, den här byggnaden måste rivas. Va? Va? Men så kan vi bara göra. Det kan inte. Vad ska jag göra med det här? Det är typ som Malte göra, inte Olle göra. Ja, precis. Den ska rivas för att bana väg för väg, antar jag. Men så det kommer bli fantastiskt när vi är klara. Så du menar att holken kommer rivas? Precis. Var det någon som hade bryggt kaffe, så det var jättesmidigt. Varför är ni så ledsna? Kaffe! De säger att de ska riva holken. De ska vara då? Hur kan ni ens leva med er själva? Men är det inte självklart? Man älskar ju att arbeta för Trafikverket. När är ni tänker riva det? Imorgon. Va? Nej. Nej. Men ni har gett oss någon tid att överklaga. Vi måste få argumentera för vår sak. Men Trafikverket har redan bestämt sig. Nej, Karin, han har faktiskt rätt. I paragraf 3 i banbalken så måste de bli informerade ett år innan rivningen börjar. Så vi får helt enkelt börja 1 januari. Är du klar? Ja. En kort fika. Men det är ju inte ett år, det är bara en månad. Nej, men det är ett nytt år, så det duger. Men det var trevligt att träffa er, hörni. Lycka till med vad ni nu gör. Vi ses. Tack för fika. Kommer Mona dö nu? Nej, kom inte gå. Nej, kom inte. Okej, vänta, vi har en klar.
Men vad kan vi göra? Du hörde att vi bara en månad kvar. Just, jag har det. Vi åker till tomten. Men Lukas, den diskussionen är över. Nu har vi mycket viktigare saker för oss. Lyssna på mig. Tomten uppfyller önskningar, eller hur? Så om vi åker till tomten och ber honom att rädda holken, då kanske han gör det. Ja, det är typ sant. Jag ska vara ärlig, jag gillar inte, men jag tror det är det bästa alternativet vi har. Tyvärr är det nog så. Men att åka till Nordpolen är ett stort projekt. Jag tror inte vi hinner träffa Joe Biden också. Så du menar alltså att... Ja. Det är med stor sorg jag härmed deklarerar att amerikanska utmanarprojekt och examen kommer gå ut på att ta ett foto med tomten och därmed försöka rädda holken. Fuck yeah! Yes! Yes! Fuck yeah! Älskar tomten. Yeah! Tänk Karin, tänk vad mycket snabbare det kommer gå när vi har dragit om E4-an. Det kommer bli underbart. Ja, färdtiden till kontoret blir ju betydligt kortare. Men ja, precis. Mer tid på kontoret. Precis. Ja, men de där ungdomarna verkade ju bli rätt så ledsna över nyheten. Ja, men nu jobbar vi på Trafikverket och inte Socialstyrelsen, så det är inte vårt problem. Ja, tacka gudarna för det. Mm. Men lite irriterad att vi inte fick köra igång direkt. Jag tycker ju att det är rätt så skönt. Vi slipper ju arbeta då. Du är rolig du, Karin. Nu har vi ännu mer tid att sätta upp vägskyltar. Ja, jag antar väl det. Ja, tack så jättemycket för skjutsen. Varsågod. Vi ses imorgon. Det gör vi. Hej då då. Hej då. Okej, men hur ska vi kunna göra allt det här och hinna i tid? Vi måste börja med att göra en önskelista. Där vi skriver att vi önskar att holken blir räddad. Och sen åker vi dit och ger den till honom personligen. Varför kan vi inte bara posta den? Vi är alldeles för gamla. Vi kommer hamna lägst ner på hans priolista och han kommer inte hinna läsa den i tid. Det är knappast så det fungerar. Jag är inte säker, men jag antar att det är bra att komma och ge den till honom personligen. Ja, det är sant. Ja, men så alltså, sluta bråka. Det som är bestämt och nu är det så. Borde vi inte berätta för någon annan? Nej, vi kan inte berätta för KS. Om vi berättar för KS så kommer de behöva vänta till nästa möte när de tar upp det. Och väl där kommer de bara tjafsa om ordformuleringar och vilken arbetsgrupp som ska göra det. Och väl till nästa möte så kommer den ansvariga ha glömt det och alla andra kommer bara vara sura på den ansvariga för att de glömt det, trots att de också har glömt det. Nej, om det ska bli något så måste vi ta dem i egna händer. Ja, det låter ju ganska rimligt. Men jag måste gå. Ja, jag med. Min mamma är här. Min har väntat på parkeringen i typ 2 timmar nu. Varför cyklar ni inte bara? Det är askallt. Jag cyklar i 3 underställ och 2 dunjackor. Det är inte kallt alls. Alla kan inte vara lika duktiga som du, Emil. Jag måste också börja dra mig. Ja. Jag skickar in en kallelse om extra insatt möte imorgon. Men har inte snöbarnen möte då? Det har de nog. Men jag kan skicka ett mejl som säger att det är inställt eller något. Alltså, de läser väl inte mejl? Det är fan sant. Men jag skickat meddelande på Among Us. Ja, vi ses imorgon. Mötet avslutat. Det tycker jag är roligare än Joe Biden i alla fall. Ja, jag med. Och det var så kul att Lucas äntligen fick som han ville. Men det var tråkigt det med att holken ska rivas.
Ja, ajajaj, vi får verkligen, verkligen hoppas att orkan hinner till tomten i tid nu. Mm, men så vi ska göra. Vi ska öppna dagens lucka. Det ska vi. Och den hittar vi... Här! Där! Då ska vi se. Nej, men! Det är ju Fredriks ordförandeklubba! Han verkar ha koll på sitt orkan, den där Fredrik. Mm. Och mer av Fredrik och resten av alla andra härliga orkaner får förhoppningsvis se i morgondagens avsnitt. Hej då! Hej då.